Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle spela in en liten video där jag pratar om 10 stycken favoritprodukter under 100 kronor. Det är väldigt länge sedan jag gjorde en sån här video, men de brukar alltid vara väldigt, väldigt populära. Och idag tänkte jag alltså att jag skulle göra det. Om ni undrar vad jag har för smink på mig idag, så är det när jag testar en billig sida och en dyr sida och sätter dem emot varandra. Ser ni skillnaden nu? Vet ni vilken det är som är den dyrare och den billigare? Let me know, och glöm inte bort att kika på den videon. Om den inte är uppe än så kommer den jättesnart. Men nu tycker jag helt enkelt att vi kör igång, och det här är alltså 10 produkter under 100 kronor som är helt fantastiska. Den första produkten som kostade mig under 100 kronor är Holly! Det var skoja. Då kör vi helt enkelt igång med första produkten. Det första som jag vill prata om är Perfectly Defining Contour Kit ifrån märket Passion. Och nu ska vi se om jag kan få upp det. Så här ser kontokortet ut. Jag har testat den här i en video för ett tag sedan. Jag har köpt mitt sånt här kit på Ullared, men jag vet också att de finns på nätet. Jag kommer länka dem här nere. Och finns det reklamlänkar så är alla mina länkar alltid reklamlänkar. Och det här är ett jättefint kontokit tycker jag. Det är 3 stycken bronzers eller contours och 3 ljusare färger. Superfin formula. En av de bästa så här basprodukterna, puderbasprodukten under 100 kronor som jag någonsin har sprungit på. Färgerna är jättefina, och jag har gjort en liten sån här test, inte på video utan hemma hos mig, och jämfört den här med Anastasias kontokit, och jag tycker verkligen att det är likvärdigt. Färgerna är inte perfekta, och de kommer inte vara perfekta för alla givetvis, men för mig, och om man är upp till en medium skulle jag säga, så kommer man få användning av det här. Och det kostar som sagt under 100 kronor, jättefint. Passion är ju ett svenskt märke, de heter Passion Stockholm om jag inte missminner mig. Och de har flera andra saker, jag har ett highlighter kit bland annat från dem, som jag tycker är jättefint, men just det här kontokittet är super bra tycker jag. Bra kämpat utav dem, och jag tror att det är jättemånga som skulle tycka att det här var en rolig produkt. Sedan så är det någonting ifrån Revolution Pro, och det är deras Prime och Hydrate Primer. Och det här är alltså en återfuktande primer som jag tycker är jättebra. Den kommer i en bra plastförpackning, det är en stabil pump. Det kommer ut lite som en gel, och man masserar in den, och den är riktigt återfuktande och ger ett dew till huden. Som ni ser så är man liksom inte skimrig, utan man är lite glansig, och jag tycker jättemycket om den här. Och det enda som stör mig är doften på det. Det är nästan som en, den är väldigt dov, men den är lite som en lite vaniljdoft nästan, men den är väldigt, väldigt dov, men den luktar väldigt plastigt. Det tycker inte jag, men jag tycker om förpackningen, jag tycker om priset. Jag tycker om Revolution Pros produkter, jag är väldigt imponerad av den här överlag. Och jag tycker att det är en väldigt, väldigt bra återfuktande primer om man inte vill lägga typ pengarna på Too Faced Hangover eller Smashbox Hydrating eller sådär. Så tycker jag att det är ett jättebra alternativ, och jag tycker jättebra om den här. Så den rekommenderar jag verkligen, och jag beställer alla mina Revolution produkter ifrån revolutionbeauty.com, och där har de bäst priser, får in allt snabbast, och det ligger i Storbritannien, så det är ingen tull eller andra avgifter när ni beställer därifrån. En annan sak som jag älskar, som är ett brand som kanske inte så jättemånga tycker om, vilket jag tycker är konstigt för att de har väldigt bra produkter, det är i alla fall H&M Beauty. H&M Beautys läppstift. Det här är de typ mer standardläppstiften. De har också matta, de är också jättefina. Jag har inte testat dem sheera dock, för det är inte riktigt min grej så. Men de här i alla fall är, det här är min absoluta favorit, och det är In a Nutshell, som är en jättefin nude. Vi ska se här om jag kan, jag målar lite här så ni ser. Nude på mig då, givetvis. Jättefin, In a Nutshell, perfekt färg. Sedan köpte jag också en ny häromdagen som var på rea faktiskt. Jag antar att det är en utgående färg eller så. Det här är Electro Clash, och ni ser ju. Alltså, hur mycket kommer inte jag använda den här i sommar då? Amazing! Så, jag älskar verkligen H&M's läppstift, och jag tycker att det är en av de bästa läppstiften för 100 spänn, verkligen. Och de kostar som sagt 99 och finns överallt, vilket jag tror att många tycker om. Att H&M finns ju i nästan alla städer, och jag tror verkligen att man skulle tycka om dem om man testade dem. 100 spänn är inte mycket, de är ofta på rea för att de har ett rullande sortiment utav färger, typiskt H&M. Och ja, jag tror verkligen att ni skulle tycka om det. Nästa produkt är Fit Me från Maybelline, och det här är alltså deras Fit Me Matte & Poreless, och det här är en av mina Holy Grails Foundation. Den här har vi pratat om förut hundratusentals gånger på min kanal. Den här kostar 99 eller billigare. Helt fantastisk produkt, tycker super mycket om. Finns det ganska bra med färger, i Sverige är det sådär. De har ett bättre utbud utomlands med färger, men det går ofta att få tag i. Jag har också den här i mitt kit,
kit, eller det är en utav foundationerna i mitt kit. Jag tycker jättemycket om den, den är fin på väldigt, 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 väldigt många människor. Speciellt för priset. Jag gillar också att det är en plasttub och att det är en skruvkork liksom. Man kan själv dosera, just den här är oöppnad faktiskt. Jag snodde den ifrån mitt kit för att min har tagit slut och jag har inte öppnat någon nytt här än. Men jag älskar denna, jag tycker att den är helt, helt, helt fantastisk. Och jag tror verkligen att man skulle gilla den här. Missförstå mig inte när jag säger normal to oily skin. Jag tror att alla, i alla aspekter, skulle gilla den här foundationen, oavsett hur typ. Så är det. Sleeks Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream är en av mina absoluta favorit liquid lipsticks. De är lite mer mossiga än vad ett traditionellt liquid lipstick är. Men det här är för övrigt i färgen Birthday Suit. Ja precis, Birthday Suit. Och det är en mauve, en rosa mauve typ. Och det här är verkligen ett av mina favoritformulas. Jag har alla som har säljts i Sverige. Och jag har några till som säljs på bland annat Look Fantastic. Och jag gillar i alla fall den här jättemycket. De sitter länge, de är bekväma. De irriterar inte och framförallt de fejdar fint och krackelerar inte på läpparna och ramlar av bitar liksom. Det är någonting som jag uppskattar mycket, att läppprodukter får gärna försvinna från läpparna, det är okej. Man kan applicera dem, men de måste applicera, eller de måste försvinna på ett snyggt sätt så att det inte blir som små, ja, ni fattar, inte not beautiful. Jag gillar de här jättemycket, superbra, amazing. De allra mörkaste färgerna är inte riktigt lika finare som de ljusare, men de funkar. Sedan har jag någonting annat som jag älskar under 100 kronor och det är det här. Det här är Body Shops Coco Calming Face Mist. Och jag pratar faktiskt allmänt om, jag använder den här nyss till exempel. Det här är, de har massa olika dofter och de gör lite olika saker. De har en nermattande, en illuminating och sådär. Det här är i alla fall en återfuktande och en lugnande spray, vilket jag älskar. Just den här är också relativt ny, helt ny till och med. För att jag har haft den vid datorn, för att den här är så här lugnande när jag sitter lika mycket vid datorn och sådär, och jag gillar den här jättemycket och den här ska jag ställa nu vid datorn för att jag vet att jag tog slut på den väldigt, väldigt nyligen. Så jag tycker jättemycket om den här, superbra grej. Mistarna kan visa då på Rosen då som var öppnad. De har en, den är väldigt fin, den är ganska aggressiv men väldigt, men väldigt, väldigt fin. De luktar väldigt gott, de känns inte irriterande på huden, de är väldigt lugnande. Det är en ganska schysst flaska, 60 ml, man behöver väldigt lite. Och jag tycker jättemycket om de här. De här kostar 85 kronor på Body Shop då. Och jag tycker verkligen att de är amazing. Oj oj. Sedan är det någonting annat som jag nyligen har testat. Tidigare har jag använt Too Faced Glitter Glue. Som ni ser är den här typ slut. Och jag fick den här utav Fredrik i julas. Och det är NYX Glitter Primer. Och jag älskar den här. Den är så bra. Jag tror att den här kostar 79 eller 89 eller någonting sånt. Och jag tycker verkligen att den är jättebra. Jag har som sagt använt Too Faced variant tidigare och jag märker ingen skillnad på den här och Too Faced. Jag tycker att de är lika bra, lika, alltså glitter sitter lika bra, lika länge, de creasar lika mycket, alltså så, eller creasar snarare inget alls, men ni förstår, de gör samma sak för huden liksom. Så jag tycker jättemycket om den där. Jag brukar använda den när jag applicerar glitter eller pärlor eller vad som helst i ansiktet när jag, så, det är bra. Och jag tycker verkligen att de här är kanonbra, så bra jobbat NYX. Sedan har jag ett puder ifrån Isadora och det här är Matte Fixing Blotting Powder i 01 Sheer Blonde. Och den här har jag använt the crap out of. Det är pan när som helst, jag tycker om den här super super mycket. Det jag brukar göra är att ta en puderpuff eller en svamp. Så, och sen trycka fast. Och jag behövde inte mer puder där. Varför? För gjorde jag sådär, jävla pucko. Men det är så i alla fall som jag använder den och jag tycker att det funkar jättebra. Jätte jätte härligt, både att sätta den i foundation, det känns inte tungt och ingenting. Men jag gillar framförallt att sätta den i min concealer med den. För att den är så himla, himla snäll. Jag älskar Isadoras produkter, jag vill jättegärna testa mer, men ja, kanske i framtiden. Det här är i alla fall en av mina absoluta favoritpuderprodukter. Amazing. Det är två saker kvar och bland annat så är det här då. Det enda negativt då är det här, att jag, nu var det ingen svårt bara för det, men de är lite svåra att få upp. Det här är i alla fall Sleeks singelblushar. Och de här är jättefina, just den här har jag inte använt så mycket för den är väldigt neonig. Och jag ser fram emot att använda den här i sommar. Men jag har fått den nu när det har varit höst och jul och sånt. Men den är en jättefin liksom orange nyans som ni ser, jättepigmenterade. Också jättefina som ögonskuggor vill jag säga. Men det här är i alla fall Life's a Peach 922. Och de här är billiga, de är bra, superpigmenterade, lätta att arbeta med. Superfina på alla sätt och vis. Jag gillar den här jättemycket. Framförallt den här färgen kommer jag gilla när det blir mer sommar och lite varmare ute och sådär. Så jättejättefin, Sleek gör en av de bästa singelblusharna, tycker jag.
Och sen någonting som jag har pratat om 10 000 gånger men aldrig i en favoritvideo, och det är helt enkelt Revolution Conceal Optifine. Just det här är supersize paketet liksom, och sen finns det också en mindre variant då. Och jag älskar denna, det här är en av mina absoluta favoritconcealer. Den här tillsammans med Too Faced Multi Sculpting är mina favoriter just nu. Amazing, och jag kan inte prata gott nog om de här. Folk säger att det är en dupe av Tarte, jag håller inte med för att jag hatar Tarte Shape Tape. Men den är väldigt lik NARS Creamy Concealer. Om du har testat den och gillar den så är jag övertygad om att du kommer gilla Revolutions. Och jag tycker verkligen att det är en kanonprodukt som jag tycker att alla borde testa, speciellt eftersom de är så himla villiga. Men det är någonting som jag har att prata om. Jag vet att det går undan, men det är sån jag är. Jag hoppas att du tyckte om den här videon. Vill ni ha fler utav de här 10 under 100, let me know, jag har lite till på lager. Och vill ni ha en sån här video med dyrt smink som är värt prislappen, låt mig veta det också så ska vi fixa det. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!